34 Elval, R32 Hüttichui, wie denn Prognose rechnet man mit at antalet invånare i en avfolkningsbygd kan beräknas med uttrycket 45 000. Vi skriver den 45 000. Så det är med 500 avfolkning, ja, det blir mindre folk då. Där x är antalet år räknat från år 2000. Läs ekvationen. Vi ska titta. Och tolka resultat. Så har vi A. 45 000. Så tar vi 500x. Är lika med 40 000. Det vill säga 40 000. Om vi adderar båda led med 45 000. Så har vi negativ 500. X är lika med negativ 5 000. Dividerar vi båda led med 500, negativ. Och då har vi x är lika med 5, om vi tar den och den, så har vi 50. Dividerar med 5, då har vi 10. 10 år. Ja, så efter 10 år så har vi 40 000 i den där byn. Ja. Ska vi ta B? Vad säger B till oss? B. Lös olikheten. Har vi 45 000. Så tar vi 500. X är mindre än 40 000. Samma sak där. Vi subtraherar båda led med 45 000. Så har vi negativ 500 x är mindre än negativ 5 000. Det är sen exakt samma som vi har gjort innan. Dividerar vi båda led med 5 000 eller negativ 5 000. Så har vi x och sen byter vi inriktningen på den. Här är större än 10. Så efter 10 år, eller ja, 2000, vad är det, 2010, då har i den här som jag, i den här röda, som ni ser här nu, i den här röda, så 2010, så har kommunen eller byn 40 000. Men den här andra är efter 10 år eller efter 2010. Så har byn invånare 10 000 stycken eller personer. Ska vi tolka resultatet?